Det var nog inte nära att jag dog idag, men det var ganska nära att båten sjönk. Jag hade tänkt att försöka ta mig till båten och segla iväg innan solen går ner. Men så blev mitt tåg som jag körde försenat på grund av ett växelfel i 45 minuter. Så jag missade mitt tåg och måste vänta en timme. Har ni ibland hållit på med sådana projekt som känns typ lite förbannade liksom? Att det är lite för mycket saker som går fel hela tiden. Just nu är jag väl trött också för att jag gått upp tidigt, men jag ska äta lite frukost och försöka sova lite på tåget. Jag måste se, jag ser säkert svintrött ut, men det är skönt att det är sol. Och det vore väldigt skönt att puttra ut ur hamnen medan det är ljust också. Stressad att komma iväg innan det blir helt mörkt. För det vore väldigt skönt att segla ut liksom ur hamnen innan det blir mörkt. Men jag tror inte jag har så jättemycket saker att fixa nu. Det är lite att knyta upp, förbereda för att hissa segel och sånt. Sen knyta upp båten så att den kommer med rep typ på sidan så att man kan dra på gas och sen släppa repen och fara iväg typ. Jag har inte så mycket problem, men för säkerhets skull. Det blåser ganska mycket rak motvind nu, men vi har ju 3,5 hästar. För det värsta som kan hända. Man inte kommer någonstans. Strömmen drar den ut och vinden trycker den in. Och man bara snurrar runt tills man kraschar in i vågbrytarna typ. Hoppas det inte händer. Hoppas. Jag försöker ta på mig dubbla underställsbyxor. Och så byter jag till ullstrumpor. Och så ska jag ha på mig regnkläder utanpå allting, tänkte jag. För att bli så vindtätt som möjligt, och min kostymmössa såklart. Okej, nu gäller det. Jag sitter liksom i skogen här. Sitter med en lina där. Pekar rakt ut. Oj, motorn är där.
Den är neutral. Oh shit, det gick inte alls som jag hade tänkt mig. Båten höll sakta på att vända sig och jag höll på att krossa min nya motor mot den där flytbryggan. Men allting gick i så extrem slow motion så att det gick bra. Åh fy fasen. Alltså kasta loss är nästan det jobbigaste. Lägga till det är klart, man kan ju krascha massa också, men då ska man bara hoppa i land med lite rep och knyta fast, men att knyta loss allting i rätt ordning och göra det själv, det är fan inte lätt. Hoppas nu motorn håller hela vägen ut. Maniac. Skutan ser upp ett hav. Alltså det här är obeskrivligt. Äntligen är man på väg. Helvete, det var närmast en katastrofförlisning jag har varit med om. Så fort jag började närma mig här så började motorn komma upp över vattnet och vi tappade fart. Och så gick vi långsammare och långsammare. Ni hör motorn gå upp och ner i vattnet. Fortfarande inte bra. Det är för stora vågor för att ta sig ut med den här lilla motorn. Helvete. Fitt. Oj, jag är glad att jag lever och flyter just nu. Det var nära ögat. Det var riktigt nära ögat. Asch. Kuk. Det var så nära. Det var liksom 50 meter kvar typ. Och så stannade vi och fick vända om. Alltså det här är så frustrerande. Med vågorna kanske i natt eller morgonbitti eller någonting. Fitt. Hatar Ängelholm. Ledsen alla ni som bor här, men jag vill inte vara här. Det var så nära. Så nära.
Så här hamnar jag den här gången. Och det är inte så roligt att lägga till heller själv. Jag lever. Båten flyter än. Jag tror inte det blev för stora skador på någon eller någonting. Klämde dit typ 4 stycken fönder. Så jag inte tappar i telefonen igen. Jag måste gå ut och kolla på piren först. Hur stora vågorna är fortfarande, för vågorna är så här stora. Det blåser inte mycket nu, men vågorna gjorde ändå så att, trots att vi hade medström, så att vi inte kom någonstans. Ja. Tack för att ni har kollat, antar jag. Varför jag försöker vintersegla själv, så är det för att folk har sagt att det är för farligt att göra det. Så folk har tyckt att jag har lurat med folk förut att segla farliga seglingar som inte har vetat om hur farliga de var typ. Men ja, livet är ju ganska farligt. Det är farligt att leva. Och är man en sån här crazy adrenalin junkie, så måste man nog ha lite farligt, för annars så blir man så där deppig bara. Det var nog inte nära att jag dog idag, men det var ganska nära att båten sjönk.